Kämpa grejerna. Nästan uppe. 20 meter kvar. Så jävla högt. Man kan vara 100 meter vi står kanske, eller 120 till toppen. Tog oss upp. 122 toppen till Hansen. 122 meter upp nu. Tar du på mig eller tar du på dig själv? Nu ska vi klättra ner. Går det bra där nere?